Long time no see. Or something like that. Idag är det dags för en ny video i samarbete med Mad Lady. Och jag har bestämt så här att jag kallar den här för Summer Must Have Howl Expectation Reality 2005. Så det är liksom så här en lite lång utledning om vad som kommer skall i den här videon. Nej men seriöst, alltså Mad Lady har fått in så himla många snygga sommarplagg. Liksom, ja. Så häng kvar helt enkelt så ska jag visa er. Men, det kanske är det som bara kommer för att de vill ha rabattkod. Och då är det klart ni ska få det. Rabattkoden Sandra Mai. Det är 20% rabatt på allt och gäller till den 3 juni. Let's do this! Jag kan ju börja med att visa den här bluströjskimonon. Nej, bluströjan skulle jag säga som jag har på mig. Först såg jag den på bild, jag bara, ja, helt okej. Sen tog jag på mig den. Jag bara, oh my god. I turned into a different woman. Och det var det. Det var det bästa. Jag vart en woman. Så, ska visa här. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Som ni ser så är det en vit sån här som lite slinko-siden material, typ. Sen så är det en sexig urringning. Och sen, ja, den är kroppad som ni ser. Så det passar verkligen perfekt till en högre byxa. Så man får liksom timglasfiguren. Byxorna är också från Mad Lady by the way, men de har jag visat förut. Jag älskar den här färgkombinationen, vitt och grönt. Men annars tycker jag bara den här är så himla classy and sexy. Den är inte vulgär utan den är classy sexy. Nej men alltså, jag tycker bara den här är så underbart vacker. Perfekt. Och det finns så mycket man kan kombinera den här till tycker jag. Den passar ju till typ vad som helst. De här byxorna är lite vidare byxor, vet, eller en skinnkjol, whatever. Snyggt i allt, jeanskjol. You name it. Sen kan man som välja lite grann hur den ska se ut. Nu har jag snurrat två varv. Men man kan även ha den. Då kanske man ska ha en annan BH som ni ser. Men man kan även ha den så här. Och det tycker jag också är hur snyggt som helst. Lite större rosett. Lite mer urringad, lite mera loose fit. Det beror på hur mycket ni vill kunna andas under kvällen liksom. Ja, jag älskar den här. Till och med armarna var snygga. Alltså de är som tight här fram och sen poof. Ja, det här har varit helt klart en favorit i min garderob. Och just det, alla plagg finns som vanligt, länkat i beskrivningen. Dags för topp nummer två. Det här är en body som jag skulle kalla sporty sexy. Den är alltså vit och sen är det som transparenta partier. Så jag tyckte den ja, känns så trendig och snygg. Så det är som transparent här på Tissevårdsgården. Samt här. Sen är den jättesnygg i ryggen. Sen vet jag inte om det syns så bra på kameran, men alltså det är som lite. Alltså jag vet inte vad jag ska säga att det här är för material. Det är som lite shiny. Ja, den här tycker jag är så snygg och den finns i svart också. Okej, förbered er på mycket bodys. Men det har fått in så många fina. Men jag älskar bodys. Det känns som de sitter fast. Man behöver inte vara och dra i dem utan man knäpper fast vid snippen och så är man redo att gå. Och den här tycker jag är helt magisk. Det här passar inte bara på sommaren. Black is always black. I stop wearing black when they make a darker color. Bitches. Den här should die for. Gå och matcha till allt. Alla årstider, begravning, fest, you name it. Nu har jag ett linne under. Först provade jag med BH men jag kände mig lite väl naken på internet. Men den är alltså egentligen helt genomskinlig. Så himla snygg. Och jag älskar när jag så här spets på armen så här är romantic. So love me like you do, la la love me like you do. Och den här fanns också i vitt om man vill ha lite. Men lite mer somrigt. Somrigt tema i sin outfit. Alltså hur fin var inte den här? Jag älskar allt med den. Först är det så här volanger över pattarna. Så väldigt så här romantiskt och feminint. Sen är det som en liten peekaboo här på axeln. Så det blir som en lite mer edgy feeling. Sen är det jättefina såna här trumpetärmar. Ja, verkligen så här a lot going on. Toppen är allt i outfiten. Sen tycker jag det var en jävligt fin till skinnkjol. Det är liksom. Jag gillar när man har lite romantik som möter den hårda känslan. Lite Lisbeth Salander, VS, Maria Montazami typ. Ja, helt enkelt the best of both worlds. Montazami-världen och Salander-världen. See you there. Sen har Mad Lady fått in kanske världens finaste sommarklänningar. Alltså jag skulle säga, ja, den enda man behöver. Den är så himla enkel och fin. Det är alltså den här jag har på mig, men den finns i alla möjliga färger. Den här färgen är ju helt jävla magisk. Tänk när man är brun, sommaren är här, man går runt på city. Och sen, den är som väldigt enkel så man kan både klä upp den till partyt. Eller typ till sneakers på en vanlig summer day, äta glassen. Jag älskar den här. Ska visa.
Alltså tänker den här färgen när man är brun. Och jag tycker längden är helt perfekt. Inte för kort, inte för lång, utan så himla fin. Fin urringning, fina band, att det blir så här bredare, smalare. Sen är den helt perfekt urringad i ryggen. Inte för långt, så man kan ändå ha en vanlig BH. Och den här finns som sagt i hur många färger som helst. Jag har den i alla. Alltså bara en svart sån här, hur användbar är inte det? Blå, älskar den här blåa färgen. Vit, studenten. Nude, sexiga festen. Och sen har jag en till orange, skitsnygg färg ska vi säga. Just den här är inte en likadan modell, men alltså kolla färgen. Hela jag känner mig som en margarita, redo för sommaren. If you like pina coladas, getting caught in the rain. Den här är lite mer A-linjeformad. Super cute. Och också smala band, lite mindre urringad. Sen har jag som vanlig linnes rygg där bak. Så himla sommarfin. Okej, dags för den sista bodyn. Och den här är typ lavendel. Lavender. Jag vet inte riktigt hur man säger. Ja, lavendel kanske som blomma. Lavendelfärgad i alla fall. Med som tvådelad strap. Man binder en runt halsen som en snara. Och sen är man redo att gå ut. Jag älskar den här färgen. Så snygg. Sen tycker jag det var så himla snygg detalj det här med tvådelade bandet. Nu ska jag visa ryggen. Sen har de dessutom fått in massor med bikinis. Och här har jag en som är verkligen bara love at first sight. Jag kommer inte visa den på för att så, ja, ni vet jag inte så blir fram och naken på internet. Men så här ser den ut. Är det bara jag som tycker att bikinis luktar så gott? Baddräkter och bikinis. Psycho. Tyckte det är så snyggt med nude bikini när man är brun. Överdelen är som bara enkel, V-ringad, super cute. Och sen är trosan en högre modell. Fattar ni? Det är verkligen något som jag tycker är så snyggt. Det blir som lite, ja men Kylie Jenner, Kardashian family. Den här bikini har säkert Kim Kardashian i sin garderob, tror jag. Jag tyckte det är så snyggt när man markerar midjan så här på stranden och bara tjänar det allihopa. Sist men inte minst, en gammal god vän är tillbaka, äntligen. Gerard Cosmetics Nude. Och ni vet, jag har nog pratat om den här förut. Och nu har jag haft borta det så länge. Och nu är vi egentligen återförenade. Det är som äntligen nu jag förstår vad Maria Montazami sa när hon bara känner mig rädd, naken, exposed, utan läppstift. För utan det här har jag känt mig halv. Jag har smetat på några läppstift här och var, men de som aldrig känt den riktiga kärleken som jag känt i det här. Nej, det är obeskrivet hur mycket jag älskar det här faktiskt. Det är inte för torrt, för annars tycker jag att jag har problem med alltså många uttorkande läppstift. Varför kan alla bara sluta göra uttorkande läppstift? We don't need ya. Jag älskar konsistensen med det här. Lukten är fenomenal. Och sen då såklart nudefärgen. Alltså jag älskar det här. Det går inte att skriva. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Det här är mitt number one favoritläppstift. Och kommer alltid vara, känns det som i nuläget. Jag älskar det. Men så där hörni, det var mina nya sommarfavoriter från Mad Lady. Hoppas ni hittar någonting ni gillar och då får ni inte glömma rabattkoden. Det viktigaste av allt. Sandra Mai, don't forget it. Shop till your drop and have a nice summer. Bye! Nej men gud, nu känns det som att inte jag ska höra av mig på en hel sommar. Jag menar inte. Jag menar bara att det var alla mina sommarfavoriter för idag. Så ses vi snart i en annan video. Tack och hej då! History in the making, part two. So crazy right now. I love the stairs so deep in.